Hejsan! Om du som idrottslärare har en elev med svår synnedsättning eller blindhet i din klass, finns det några enkla saker du kan tänka på för att idrottslektionen ska bli så bra som möjligt? Så, här kommer några tips. Det blir enklare för eleven att orientera sig om det finns skarpa färger som skiljer saker åt. Och det är enkelt fixat med till exempel tejp och färgval av fasta och lösa föremål. Detta kan du tänka på redan vid inköp. Skapa tydliga kontraster vid nivåskillnader. Gränser mellan golv, väggar och dörrar. Du kan till exempel också tejpa delar av ribbstolar, bommar och lösa föremål som plintar och nät för att förtydliga mellan vägg och redskap. Och du som lärare kan också göra dig själv tydlig genom att bära väst i skarp färg under dina lektioner. Tänk på att lagvästar är tydligare att urskilja än lagband. Försök planera in så din elev i lugn och ro får känna och testa på det som ska göras. Det handlar om att först få känna på redskapet eller övningen innan de vanliga instruktionerna ges till hela klassen. Det ökar förförståelsen för de läraktiviteter som är planerade under dagens lektion. Ljud fungerar också som redskap för orientering. Exempel på detta är pinglor i bollar och annat undervisningsmaterial. För eleven handlar det här om att lyssna in, förhålla sig till och röra sig mot ljudet. När det gäller ljus varierar det från person till person. En del behöver mycket ljus och andra är ljuskänsliga. Prata med eleven direkt så får du svar om vad som är bäst för just den personen. När man tar in mycket information genom hörseln är det extra viktigt att hålla en tyst och lugn miljö. Tänk på att du som lärare ger instruktioner först när eleverna har tystnat. En elev med svår synnedsättning eller blindhet behöver ta in vad som finns i rummet genom andra sinnen än synen. Det är därför bra att beskriva eller kommentera social aktivitet som ansiktsuttryck, gester och kroppsrörelser. Sträck upp armarna ovanför huvudet. Bra gjort! Skönt, nu är Brian tillbaka. Genom att tänka högt och berätta vad som sker i omgivningen ökar du elevens känsla av delaktighet. Tveka inte om att be om vidareutbildning. Specialpedagogiska skolmyndigheten har speciella kurser för lärare i idrott och hälsa med målgruppen barn och unga med synnedsättning eller blindhet. Oavsett om det gäller redskap eller rummets förutsättningar eller dagens uppgifter är kommunikation med eleven det absolut bästa sättet att lösa eventuella problem eller hinder.